Det här är ett vardagspass. Rakt upp och ner. Vi yogar tillsammans. Laddar batterierna och börjar om. Jag kommer att prata en del. Men passet kräver att du kan vara ett maglås är. Rotlåset. Ujjayi-andningen och att du känner till de vanligaste övningarna inom yoga. Sätt dig bekvämt på mattan, korslagda ben eller lotus eller någon annan ställning. Börja med att hitta ditt andetag. Låt händerna vila på knäna. Vänd gärna upp handflatan uppåt. Känn att ryggraden är lång och rak. Att ditt huvud balanserar värdigt på översta kotan. Du lyfter gässan upp mot himlen. Känn benen, hur tunga de är ner mot din matta. Låt din ujjayi-andning starta. Balansera in- och utandning. Känn att du har med dig rotlås, maglås. Och vi går vidare. Lägg dina underben parallellt med mattans kant. Fäll sedan över kroppen fram över benen och vila på underarmarna. Sträck ut hela ryggen lång och rak. Känn att du får en mjuk stretch på lårets utsida och rumpan. Andas in och kom upp till sittande. Luta bak. Gör en motrörelse. Öppna upp bröstkorgen. Öppna upp din strupe. Öppna upp ditt sinne. Luta bak. Dra ihop kroppens baksida. Öppna upp kroppens framsida. Byt ben. Luta fram igen. Sträck ut din ryggrad lång och rak från svanskotan. Sitt benen strävar bakåt. Upp genom hela din ryggrad och gässan strävar framåt. Om du vill kan du lägga ner pannan i mattan. Och komma hela vägen ner. Känn varje andetag. Och känn hur revbensbågarna utvidgar sig mot dina underben när du ligger ner. Kom upp till sittande på en inandning och hitta motrörelsen. Luta bak. Fingertopparna pekar nu framåt. Känn andetaget. Uddiyana Bandha, Mula Bandha. Kom tillbaka till mitten. Vi fortsätter med enkla uppvärmningsövningar. Lutar över på höger sida. Sträcker vänster hand hela vägen över huvudet. Om du vill kan du fästa blicken upp i vänsterhandens handflata. Kommer tillbaka till mitten, andas in och lutar över på vänster sida. Håller igång ditt andetag. Plantera ner rumpan ordentligt ner mot jorden. Lika mycket vikt på båda rumphalvorna. Kom tillbaka upp till sittande. Gör en vridning. Vänster hand på höger knä. Andas ut och vrider runt. Lång ryggrad. Vrid runt din ryggrad. Kom tillbaka till mitten, andas in, gör ett byte. Höger hand på vänster knä, andas ut och vrid runt. Varje gång du andas in blir du lite längre. Hjässan reser sig mot himlen, andas ut och vrid lite till. Kom tillbaka till mitten och kom över på alla fyra. Känn att ryggraden är lång och rak. Börja sedan med att kuta ryggen, runda den och skicka kotorna upp mot taket, upp mot himlen. Andas ut och när du andas in svanka, titta mjukt framåt. Andas ut och runda. En gång till svanka, andas in och andas ut. Den här gången håller du kvar rundningen i ryggen och går med små steg tillbaka med händerna ända mot dina knän. Slappna av i nacken, axlarna, käkarna och tungan. Runda så mycket du kan.
Kom tillbaka med rumpan långt över hälarna i barnets position. Sträck ut armar och fingrar aktivt framåt på mattan. Djupt andetag. Vik sen in tårna, kom upp på alla fyra och vidare till en hund. Känn att du är med i rotlåset, maglåset, ujjayi-andningen. Gå små steg ända fram till kanten av mattan, ställ fötterna höftbredd isär, andas ut och låt överkroppen hänga rakt ner. Du kan gärna röra på axlarna, sen dra dem på plats och låta huvudet hänga mjukt och avslappnat rakt ner. Ingen spänning i nacken och ryggen är nu rundad. Andas ut och rulla sen sakta upp till stående med en rundad rygg. Rulla tillbaka axlarna en gång, känn att du står stabilt. Vi ska nu göra solhälsning A 3 gånger. Bergsposition. Andas in, armarna går upp. Andas ut, dyker ner mot dina ben, dina fötter. Andas in, förläng ryggen lång och rak framåt. 2 stora steg bak, plankposition. Andas ut, sjunker ner. Andas in, öppnar upp i uppåtgående hund. Andas ut, lyfter tillbaka till hunden. Synkronisera rörelserna med ditt andetag. Känn så länge du andas in så fortsätter rörelsen. Gå så steg framåt mot kanten av mattan. Andas in och sträck ut ryggen. Andas ut och dra ihop den. Andas in, kom hela vägen upp. Samla ihop händerna framför bröstkorgen. Andas ut. En gång till, andas in. Andas ut. Följ ditt andetag. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Håll kvar i hunden. Fortsätt andas. Känner hela foten ner mot mattan. Små steg framåt på mattan igen, andas in, andas ut, dra ihop över kroppen. Kom hela vägen upp med en stark mage, stark rygg, andas ut, händerna möts framför bröstet i namaste. Andas in, och vi andas ut, dyker ner. Plankpositionen, kommer ner, håller armbågarna tätt in till kroppen, drullar bak skulderblad och axlar. Kommer sen till en hund. Lyssna på ditt andetag. Känn rotlåset, maglåset. Kom fram på mattan, andas in. Andas ut, dra ihop. Andas in, kom hela vägen upp. Andas ut, namaste. 4:e gången går vi vidare till nästa rörelse. Andas ut och fäller ihop. Vi gör en vinyasa, andas in. Lång rak rygg. Håller samma långa rak rygg i plankan. Sen gör vi en bakåtböjning i uppåtgående hund. Sen kommer vi tillbaka till den långa raka känslan i ryggen när vi gör vanliga hunden. Dra fram höger fot. Vinkla in bakre fotens häl. Triangelposition. Håll om tårna eller om din fot. Öppna upp för luft, syre, kraft, energi, solsken rakt in i hjärtat. Titta ner på din fot när du andas ut. Böj på knät, på höger knä och kom upp i krigare B. Ta hjälp av ditt maglås. Vänd sen hela rörelsen genom att lägga ner armbågen på knät och låta vänster hand gå hela vägen över, blicken upp i handflatan. Sträck ut. Hela vänster sida. Kommer sen tillbaka ner mot mattan. Hitta plankpositionen, uppåtgående hund och tillbaka till nedåtgående hund. Dra fram vänster fot, vinkla in höger fot, häl och
Hitta positionen triangeln. Tänk dig att du står upp med en vägg. Så öppna upp och våga verkligen luta bak. Hitta balansen genom att känna hela foten ner mot mattan. Både lilltåssidan och stortåssidan. Maglåset hjälper dig. Bäckenbottenslåset. Böj på vänster knä och kom ner djupt när du hittar positionen krigare B. Lägg ner armbågen på främre knät och låter höger hand gå hela vägen över. Hitta balansen, koncentrationen. Börja om igen med nytt andetag, ny fokus. Fortsätt andas, hitta styrkan i mitten av kroppen. Andas ut och kom upp till stående igen. Och vi hjular ner med händerna, dra bak foten, plankpositionen. Andas in, öppnar upp i uppåtgående hund. Och en hund, vinyasa. Dra fram höger fot igen. Den här gången kommer vi upp i ett utfall. Så vi låter vänster häl vara kvar uppe i luften. Balansera på tårna där bak. Möter händerna ovanför huvudet. Sträcker upp. Hitta maglås, bäckenbottenslås, dra ner svanskotan under oss. Känn en liten bakåtböjning i överkroppen. Lyft gässen upp mot taket. Kraftfullt böjt främre ben. Nu ska vi göra ett litet lyft, ett litet hopp. Vi ska byta fota framme. Så andas in och när du andas ut, tryck ifrån och lyft upp, rakt upp. Som saxar går benen som klick, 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 byter sida. Vi gör det en gång till. Andas ut när du lyfter. Vi kommer fram med vänster ben. Drar höfterna parallella. Hitta positionen utfall. Känn att du håller dina armar utanför öronen. Och se om du kan sträcka lite till i armbågsleden. Kom hela vägen ner. Händerna. Långt fram på mattan, plankpositionen. Andas in, uppåtgående hund, nedåtgående hund, andas ut. Ta fram vänster fot och vänd sen båda fötterna åt höger. Låt fötterna peka, tårna peka in lite grann så du blir lite hjulbent. Hitta maglåset, kanske måste rätta kläderna som jag måste göra ibland. Sträck ut ryggen lång och rak från höften. Lägg i händerna och flytta sedan händerna bak till en osynlig linje mellan dina fötter. Dra sedan på en utandning in över kroppen, mellan dina ben, mellan dina armar. Armbågarna går rakt bak. Maglåset, bäckenbottenslåset, lyft svanskotan och sittbenen rakt upp. Raka ben. Andas in och sträck ut ryggen än en gång. Händerna på höfterna och andas ut. Ta det hela vägen upp till stående. Händerna på höfterna igen. Andas in och titta upp mot himlen. Dra ihop skulderbladen med rak rygg. Måla med hakan hela vägen ner när du andas ut. Ta de två fingrarna ut stortårna. Och vi gör tonet D. Dra in överkroppen. Så långt in du kan. Skulderbladen hittar sin plats på ryggen. Lång nacke. Armbågarna går ut till sidan. Aktivitet i lårets framsida. Händerna på höfterna tillbaka. Andas in. Rak rygg går vi hela vägen upp. Andas ut. Samla ihop fötterna långt fram på mattan. Bergspositionen. Andas in och rulla bak axlarna. Andas ut. Möt händerna framför bröstkorgen. Balans. Dra upp vänster ben och lägg det på kors över höger knä på den mjuka delen av låret. Flexa foten. Sträck upp armarna och sjunk sen ner som på en stol så du sätter dig ner. Sänker armarna rakt ut från axeln. Kommer tillbaka upp till stående och sätter ner
foten, dra ner armarna. Andas in igen. Dra upp höger ben, sätt det på kors över det vänstra. Sjunker ner, hittar armarnas position långt bak med rumpan. Kontakt med maglås, rotlås. Stark rygg, stark mage som hjälper varandra. Du väljer själv hur djupt du går. Andas. Andas in och räta upp hela kroppen. Håll kvar armarna ovanför huvudet. Andas ut. Fäll hela överkroppen ner. Andas in. Lång rak rygg. Kommer bak i plankpositionen. Sjunker ner till en låg planka. Öppnar upp. Andas in. Och andas ut. Till en hund. Titta fram mellan dina händer. Nu ska vi hoppa fram. Så böj på dina knän, kom upp på tå. Och sug tag i naveln. Tryck ifrån och hoppa uppåt långt framåt. Kom till sittande på din matta. Andas in, sträck upp armarna om du vill binda rörelsen så gör du det. Andas ut och fäll sen fram över kroppen, över dina ben. Flexa fötterna och hitta framåtfällning. Känn att du spänner till lårets framsida. Det är som att du skruvar in benen, låren, på plats i bäckenet, på plats i höftleden. Det ska kännas lite grann som när man skruvar i ett bordsben, att det hittar sin perfekta plats. Fortsätt andas. Långa, djupa andetag. Kom upp till sittande, andas in. Gå vidare till motrörelse. Händerna bakom rumpan. Lyft upp hela överkroppen och underkroppen till en bro. Om det känns bra kan du låta huvudet följa med hela vägen bak. Viktigt att du hela tiden kan andas. Andetaget är din metronom som talar om hur du mår, hur du bör träna, hur du ska ta hand om din kropp. Dra tillbaka rörelsen och dra upp benen mot hjärtat. Sätt dem på kors och rulla över på alla fyra. Sträck ut benen bakom dig och hitta plankpositionen igen. Andas ut, andas in, kom upp i hunden och andas ut nedåtgående hund. Sträcker ut kroppen i en plankposition igen och kommer ner på armbågarna. Använd nu Uddiyana Bandha, Mula Bandha. Så du känner ett lyft i kroppen. Att du blir lätt i överkroppen, har starka stadiga ben. Sikta hälarna bakåt. Spänn till lårens framsida. Känn kraften som finns i mitten av kroppen. Andas ut och lägg sen ner hela överkroppen och underkroppen ner på mattan. Vi ska jobba med ryggen. Svep armarna ut med kroppen, ut med låren. Andas in, sug tag i naveln. Andas ut och lyft upp överkroppen och benen rakt ut från centrum. Det är inte viktigt att lyfta högt, utan det är viktigt att tänka lång känsla. Fortsätt andas, sträva bak med armarna, ut med låren. Andas ut och kom ner till liggande. Svep vänster hand framför dig som ett stöd. Kom upp med överkroppen. Låt höger hand ta tag om höger fot. Och vi ska göra en halv båge. Med kontakten med maglåset så drar du mjukt höger häl ner mot höger rumpa. Andas ut och byter sida. Sveper runt vänster hand och möter foten. Ta tag om din fot. Hitta kontakten med Uddiyana Bandha. Andas ut. Dra mjukt hälen mot rumpan. Skulderblad på plats. Släpper taget, andas ut. Vi ska nu göra en hel båge med båda benen. Så du böjer upp båda benen och tar tag med händerna runt foten.
Uddiyana Bandha. Fast jag inte kan se din mage, så ska hela tiden kontakten vara stark med naveln, att du drar den uppåt inåt, så att böjningen sker i den övre delen av ryggen. Var rädd om din korsrygg. Vagga gärna lite fram och tillbaka. Massera dina inre organ. Kom tillbaka ner och hitta barnets position. Vila. Känn vad som just hände i din korsrygg, i resten av ryggen. Vik sen in tårna och kom tillbaka upp i en hund. Sträck ut kroppen i plankposition, låg plankposition, andas ut, andas in, uppåtgående hund och tillbaka till hunden. Vi ska nu hoppa fram en gång till, så kom upp på tå, böj på knäna, hoppa högt, långt, tryck ifrån med fötterna, Uddiyana Bandha, Mula Bandha. När du kommer fram, sätter du dig ner, drar upp knäna högt upp mot bröstkorgen och hittar positionen båten. Känn att du balanserar, tyngd neråt, maglåset. Spreta med tårna. Sträck fram dina armar i axelhöjd. Om du vill kan du sträcka ut benen rakt ut från höften. Kommer tillbaka med benen ner mot mattan och sätter ihop fotsulorna mot varandra. Fjärilen. Knäpper händerna runt tårna. Andas, växer upp. Lång, rak ryggrad. Låter knän och ben fladdra som fjärilsvingar. Andas. På nästa utandning fäller du fram över kroppen och låter armbågarna bli en liten tyngd ner mot insida lår. Fokus, koncentration nu på utsida lår och tänk att du lägger ner så mycket som möjligt av utsida lår ner mot mattan. Andas in och dra tillbaka benen upp mot bröstkorgen. Håll om dem en stund. Sätt händerna vid sidan av låren och lyft ditt rakt. Lyft. Hitta sedan till mitten av din matta och rulla dig ner till liggande. På en lång utandning. Dra upp båda benen och sätt fötterna nära rumpan. Händerna är som stöd vid sidan av kroppen och lyft upp till ett höftlyft. Upplev hur ryggen välver sig upp mot himlen. Knäna går rakt fram. Bröstkorgen reser sig mot hakan. Om du vill kan du koppla ihop händerna under rumpan. Koppla loss dem. Kom upp på tå och lyft hälarna så högt du kan. Andas ut och runda ryggen när du rullar ner tillbaka med överkroppen ner mot mattan. Låt benen komma upp på bröstkorgen och sträck sen benen rakt upp mot taket. Rakt upp mot himlen. Låt fötterna flexa sig som om du bar himlen eller som om du lekte med molnen kanske. Vi gör några vadpressar. Så flexa och gör en liten spets i fot. Andas in och andas ut. Andas in och andas ut. Dra sen tillbaka benen upp på bröstkorgen. Håll om dem med båda dina armar. Och ta sen tag om dina fotsulor. Flexa fötterna. Bredda mellan dina knän. Andas in och andas ut. Kom upp med huvudet. Och se om du kan sikta huvudet in mellan dina knän. Håll kvar. Och kom sen ner med hela överkroppen igen. Håll om knäna. Och rita en cirkel med dina knän. Först medsols. Och sen motsols. Stanna till. Hitta stillhet.
Ta tag bakom dina knäveck. Andas in och rulla lite grann bakåt. Andas ut och följ med benen hela vägen upp till sittande. Vi ska avsluta sittande. Så välj om du vill sitta i halv eller hel lotus eller något annat sätt. Sätt ihop tumme och pekfinger. En påminnelse om att vara här och nu. Låt ditt ansikte bli lugnt och avslappnat. Känn det lätta trycket mellan tummen och pekfingret. Känn hur axlar och armar är tunga. Pannan är slät. Käkarna är avslappnade. Ryggraden lång och rak. Benen tunga ner mot mattan. Sitt gärna kvar en stund. Andas. Namaste.